Hallå och god jul på er! Idag är det ju äntligen julafton. Kommer ni ihåg den här lilla kluringen vi hade åt er igår? Nu tycker jag att vi kan gå igenom den tillsammans. För jag var uppe hela natten och funderade. Det var ju ett paket som vägde 4 kilo och 1 hekto. Nästa paket vägde dubbelt så mycket som det första. Det betyder att man kan ta 4 kilo och 1 hekto gånger 2. Så man multiplicerar det med 2 och får då 8 kilo och 2 hekto. Sen var det lite klurigare. För nästa paket vägde alltså 1 kilo och 7 hekto mer än det andra paketet. Vilket gör att det väger 8 kilo och 2 hekto plus 1 kilo och 7 hekto. Vilket blir 9 kilo och 9 hekto. Sen var det ju ytterligare en liten fråga om vad de väger tillsammans. Och då får man helt enkelt ta och summera alla värden. För det stora paketet, det mellersta paketet och det lilla paketet. Vilket ger 22 kilo och 2 hekto. Tack så mycket för hjälpen. Så det sista vi vill göra nu är att tacka både för er hjälp och tacka för att ni har tittat. Ha det bra och ha en riktigt, riktigt fin jul. Hej då!